tid, en bra känsla. En bra känsla. Alltså. Ja. Det kan vara så. Eller så kommer jag darra. Det kan vara så också.
fortsätt här. Bra. Thank you.
kort då. Ja, han är stark, han får ju. Hur ska jag göra? Nej, han lägger inte upp. Det är ju just igen. Still, bra. Åh, vilken passning. Oj.
Thank you.
saknar mest av allt saknar jag J20-tiden. Men jag saknar mest. Yeah.
Finland. Thank you.